Hej allihopa! Idag så sitter jag här med min pappa och vi ska spela in en vlogg. Jag vet inte om ni ser henne, men Debbie är här, min kanin. Så, vänta. Här är Debbie! Här är lilla kaninen. Vänta, vänta. Jag ska rita ner lite så att ni ser. Ja, just det. Här är finis kaninis! Här är lilla Debbie. Ni har bara sett henne i en video, tror jag. Så visst är hon gullig. Visst är hon gullig. Men ni har sett henne i någon video tidigare, tror jag. Men där är Debbie och idag så ska vi... Vänta, jag kan rikta upp lite så. Idag så ska vi måla förmodligen. Och vi ska göra tidning. Och vi ska vara med Debbie och kanske gå på promenad och så. Så det här blir liksom en dag med pappa. Här är Debbie. Och Debbie. Och Debbie. Så ja. Så. Det får jag hålla. Ja. Nu ska pappa ta upp Debbie. Ska vi se om jag klarar det. Jag förlåt den. Förlåt. Det blir jättelugn. Hon är jätteduktig. Hon är verkligen liksom... Hon är jättefin kanin. Jättefin! Men okej, nu kör vi igång med videon. Nu sitter jag här med Debbie. Ser man henne bra? Nej, vänta, försvann hon lite. Nu. Ser man? Jo! Duktig kaninis! Hon är jätteduktig. Så himla mysig. Så himla, himla mysig. Ja. Så himla mysig. Okej. Okay. Så. Så är gullet. Så. Jag börjar filma nu. Okej. Okay. Så... Nu har vi bestämt oss för att måla. Vi ska inte visa liksom så mycket vad vi gör och så, men vi ska visa lite hur vi börjar och så. Så jag känner för att göra någonting som är väldigt abstrakt och ganska enkelt. Jag känner inte för att liksom sitta och anstränga mig just nu. Så jag tror jag tar bara häller upp lite färger. Så får vi se vad det blir. Mm. Det finns lite kvar från igår också. Uh-huh. Man kan ju ta kanske med en sån här palettkniv. Mm-hmm. En sån här brukar jag ta. Så bara doppar man typ i färgen. Och sen drar. Så, nu blir det så här jätteabstrakt, men det kan ju vara kul. Det är jättekul. Typ så. Mm-hmm. Nu ska det här få torka och sen så... Får vi se vad jag fortsätter med. Jag funderar på liksom... Jag vill att det ska vara abstrakt men att det ändå ska föreställa någonting. Så att det blir så här. Oj, hittills. Oj, jag kom en massa färg på sidan av pappret. Ja, det gör det. Jag lägger bara så en gul bakgrund tänkte jag. Det har jag aldrig provat förut. Ja. Med gult. Och sen så ska jag också låta det torka. Ja. Men okej, vi stoppar filmen så får ni se vad som händer när vi har kommit fram dit. Så nu är jag klar så jag vet inte vad det här blev riktigt, men... Kolla upp den. Så, ni kanske bara tänker att det här är ingenting liksom, men den ska ju vara abstrakt. Så vissa av mina tavlor föreställer ju grejer och vissa blir så här abstrakta liksom. Men det var i alla fall roligt att göra, så... Jag vet inte riktigt hur det går med pappa. Kan du hålla upp din?
Mm. Den är på gång. Ser hon nu? Ja, så blev den. Den är inte riktigt klar. Ja. Ja, men då vet ni. Så nu har vi ätit. Jag åt fiskpinnar och riskakor och pappa åt macka och lite sallad. Och så kollar vi på Orange is the New Black. Så det är det vi har gjort liksom. Det gör inte mer. Nu fungerar det. Så då kan ska man hålla så? Ja, typ. Filma dig också. Okej. Okay. Nu var det lite dålig vinkel. Ja. Så. Nej, du måste synas också. Okej. Okay. Nu är det pappa som håller i kameran. Vi ska gå ut på promenad. Då kanske vi filmar det lite också. Ja, just det. Och jag har ätit en god lunch som sagt. Och koll, vi har kollat färdigt fjärde säsongen på Orange. Is the New Black. Visst är det bra? Det är en grymt bra serie. Mm. Ja. Okej, okay, men ta en promenad kanske. Ja, då tar vi promenad. Mm. Okej. Okay. Jo, nu filmar jag. Nej. Jo, det här ska jag lägga upp på YouTube. Ja, för det förstår ju hela filmen. Nej. Mina vlogg eller mina följare vill se lite. Det tror jag inte de är intresserade av faktiskt. Men hallå. Sluta nu. Nej, du får inte. Ja. Ja, det räcker det. Så, nu har vi målat. Och vi målade varsin hund. Så här blev min. Jag tänkte visa lite. Jag blev inte så nöjd med min. Men den blev ändå helt okej. Okay, tycker jag. Och här är pappas. Vi målade samma. Vi målade varsin hund. Men den minns ut som en varg som har fårpäls på sig. Nej, tycker jag. Tycker inte jag. Och här så är en som jag målade igår. Den är jag nöjd med. Tycker den är fin. Den... Fast det blev inte. Jag målade ju av från en annan bild. Och det blev inte som jag föreställde mig. Men det blev ändå helt okej. Okay. Så vi får se vad vi ska göra sen. Hej hej. Nu sitter vi här en helt annan dag. Idag är det söndag. Och vi hann inte avsluta videon förra gången vi var här. Eller förra gången vi spelade in. Så vi tänkte avsluta den här videon nu och hoppas att ni gillade den. Så ses vi i nästa video. Vi ska förmodligen filma någonting mer. Så ses vi. Hejdå! Hejdå!